jury so cold, I walk around with the heat on. My alarm clock set just in case they wanna sleep on. I'm a full time player, hopping out an alligator, sipping lean an hour later. Ny dag hörni, ny dag. Jag har fortfarande 9% på kameran. Åh, Alex har filmat. Vi hittade en vandrande pinne. Kolla, jag har aldrig sett dem liksom vilda. Vad coolt. Jag hade såna när jag var liten, men då var de bruna. Wow. Var den god, Alex? Mm. Hallå! Nu är det söndag och klockan är 21. Jag avslutade inte... Jag avslutade inte igår. Vi träffade Kevin Hart. Jag kommer klippa in det. Det var coolt. Eller träffa gjorde vi inte. Vi såg honom. Vi var typ en meter ifrån honom. I've said it many times, I know. I would change my ways, I know for sure. When all the crows decide to meet. Har du aldrig funderat på att filma dig själv när du sover? Jo, men... Tänk om man gör så jätteläskiga saker då. Jag är rädd att det ska vara någon som kommer in i filmen. Ja, exakt. Ja, men fy fan vad läskigt. They settle down beneath my feet. I've got it right and I got it wrong. Hello guys. Nu är vi hos Alex andra farbror. Och de har en så fin bakgård. Alltså det är helt sjukt, kolla här. De har en stor pool och sen har de en liten pool där. Och Emma och Alex har photoshoot over there. Här kan vi sola. Där har de en sån. Där är huset och... Här är jag! Och det ska bli så jävla nice. Ikväll åker vi till ett hotell mitt emot flygplatsen. Och imorgon bitti åker vi hem. Tråkigt men ändå skönt också för jag saknar henne som bara satan. Helt sjukt. Men ja, här är min baddräkt förresten också. Fick jag av Hannes i födelsedagspresent. So you don't know what you're doing, and the walls are closing in. Just remember where we're going, and remember where we've been. You better turn up. You better be there when I shake. Watch me rocking if I can't stop. If I should fall, just go ahead. Go and catch me, baby. Ooh, I live it. That's my choo-choo, choo-choo.